Jag heter Johan Rick och är juristdomare på Förvaltningsrätten i Uppsala. För mig som domare är oberoendet en central del av mitt arbete. Och det gäller inte bara oberoendet i förhållande till parter och andra aktörer, utan det gäller även oberoende i förhållande till mig själv. Som domare är det viktigt att jag kan skilja på vad privatpersonen Johan Rick eller småbarnspappan Johan Rick tycker och vad domaren i egenskap av mitt ämbete tycker. Att ha oberoende domare är en grundförutsättning i en rättsstat för att garantera de enskilda medborgarnas rättssäkerhet och rättstrygghet. Det är bara genom oberoende domare man kan garantera att domarna inte tar ovidkommande hänsyn när man dömer i mål. Här har förvaltningsrätterna och vi domare i förvaltningsrätt ett mycket viktigt uppdrag att tillvarata den enskildes intressen så att den statliga tvångsmakten utövas under lagarna och på det sätt som lagstiftaren avsett. I det dagliga arbetet sker ett löpande samarbete mellan oss domare. Det kan vara så enkelt att man går in till en kollega och frågar om den har haft någon liknande fråga någon gång. Man diskuterar givetvis inte sakomständigheter i de enskilda fallen mer än nödvändigt. Men trots det har man alltid ett stort utbyte av sina kollegor och det är samtidigt en stor trygghet att kunna bolla olika typer av frågor tillsammans.